Isberg precis har gått färdigt sin match och att den andra semifinalisten inte har avgjort, så börjar vi med nästa viktklass som är minus 87,9. Och där startar vi på matta nummer 2, match nummer 42, som går mellan i blå hörna Isan Anisi från Fight Zone Stockholm och i röd hörna Martin Ahlberg från Hilti Nyckeby. Yeah.
På matta 1 så startar vi match nummer 43. I blå hörn har vi Magnus Sedenblad, Fight Zone Stockholm. Och i röda hörn har vi Tera Laitinen från Hilti i Uppsala. Martin.